Ett sista undantag innan vi stänger av. Vi släcker ljusen och går hem. Minusgrader, vi tar av oss skalen. Klockan är 16:15. Det kommer rök från din mun när du skrattar. Ett mål ner mot gatljusen. Vi borde inte göra det här igen, men jag går med dig hem. Insnärjd i dina lakan, någon timme kvar nu tills du vaknar. Du har inget jag behöver, men vi kommer aldrig vara över. Försök att minnas allting som var skit. Kan